Och med backning är det lite speciellt därför att det är det enda som egentligen alltid ska ingå på ett körprov. Det finns några saker som man vill säga grundläggande när det gäller backning och som inspektören tittar särskilt på. Finns det någonting då under backning som aldrig är godkänt? Ja, det gör det. Idag så tänkte jag att jag skulle berätta lite grann om ett särskilt moment som alltid förekommer på ett körprov. Det är backning. Och med backning är det lite speciellt därför att det är det enda som egentligen alltid ska ingå på ett körprov. De andra manövreringsmomenten som finns, det kan vara lite valfritt hur man lägger upp det, men backning ska alltid ingå. Så även om du har gjort ett körprov tidigare, blivit godkänd på det och av någon anledning behöver göra en ny uppkörning, så kommer du alltid få backa igen. Jag heter Rune Wolin och jag har tidigare arbetat som trafikinspektör på Trafikverket Förarprov. Jag jobbade där i cirka 5 år och under tiden så bedömde jag dem mellan 5 500 och 6 000 körprov för behörighet B. Och ja, rent grundläggande så är ju backning någonting som du gör när du vill åka bakåt av en eller annan anledning. Det kan vara att du har kört för långt eller du vill byta färdriktning eller vad som helst, så kan det vara så att du någon gång behöver backa. Och då vill ju förstås en inspektör på ett körprov se att du behärskar det här momentet tillräckligt bra helt enkelt för att kunna göra det själv på egen hand sen när du har ett körkort. Och med själva backuppgiften fungerar det på det här sättet att när ni är ute och kör så kommer inspektören på något sätt vilja se dig att backa. Och det kan vara backning runt ett hörn som du säkert känner till det begreppet. Backning kan ske i samband med parkering. Inspektören kan bedöma din backning i samband med till exempel en vänduppgift som du får. Så att de här backning så att säga, kan gå in i flera olika moment. Men grundläggande så att säga så är det då att inspektören ger dig uppgift att backa. Uppgiften kan ges så att säga när man står stilla, att inspektören stannar dig och säger du kan stanna till lite här nu före den här korsningen exempelvis. Och så går inspektören igenom med dig vad du ska göra och ja, inte hur direkt utan det ska du så att säga veta själv hur det ska gå till. Men inspektören kommer tala om för dig vad de vill att du ska göra. Den här informationen kan också ges under körningen om inspektören bedömer att situationen tillåter det. Så det kan variera lite grann. Det är liksom aldrig givet att det alltid ska se ut på ett eller annat sätt. Men det som alltid är i alla fall det är att när du kommer fram till den här platsen, inspektören ser en korsning lite längre fram, inspektören ber dig köra förbi korsningen, stanna till efter korsningen ut med kantstenen, dikeskanten, vart som är någonstans. Backningen kan ske i stadsmiljö, det kan lika gärna ske ute på en mindre landsväg. Så att det finns ingen plats som det alltid måste ske på. Och när ni sen då har stannat till där så kommer ju inspektören tala om så att säga, vad du ska göra. Vanligen är det som så, åtminstone var det så för mig när jag jobbade som inspektör, att jag bad aspiranten backa in till höger, det är det vanligaste. Och att det precis före svängen eller efter svängen ska ingå en bit rak backning. Så det är inte bara att man backar i en sväng så här utan man ska också kunna backa lite rakt före man svänger in. Eller bara svänga i backningen och sen backa rakt framåt. Och det är för att inspektören ska se att du kan kontrollera den här före svängen och efter att du kan räta upp bilen igen. Så att inte bilen bara skulle fortsätta så att säga i en cirkel, för då är ju backningen egentligen ganska onödig. Och skulle du fortsätta backa i en cirkel, ja då har du ju backat in i en häck eller upp på en trottoar eller ner i ett dike exempelvis. Sådär. Och det är ju inte så bra förstås. Va? Är du själv osäker på om du kommer klara uppkörningen? Riskera då inte att bli underkänd utan boka in en körlektion med Trafico i Trafico-appen för att se hur du ligger till. Bokar du en körlektion med Trafico kommer även våra lärare hämta upp dig
Och i appen hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så ladda ner appen idag och kom igång direkt. Det finns några saker som man vill säga grundläggande när det gäller backning och som inspektören tittar särskilt på. Och det är ju ett manövreringsmoment, alltså ett tekniskt moment. Och då betyder det att du ska visa att du faktiskt kan hantera fordonet i en backningssituation. Har du en manuellt växlad bil, jag sitter just nu i en manuellt växlad bil. Och då har du broms och koppling och gas som ska samspela förstås. Du ska kunna samspela gas och broms och koppling tillsammans med rattrörelser. I det här så ska du också förstås kunna se dig för ordentligt. Finns det någon trafik runt omkring? Kommer det någon i döda vinkeln så att säga? Kommer det någon bakifrån? Är det någon inne på den här gatan eller platsen som du är på väg in emot? Alla de här momenten i backning måste så att säga samverka. Det ska samspela alla dina rörelser, alla dina moment så att säga i backningen. Så du kan inte komma till ett körprov och tänka att du bara rent tekniskt ska kunna backa från punkt A till punkt B. Utan du måste förstås också kunna se dig för. Du måste kunna bedöma i situationen om det är lämpligt att backa just då. För när ni står där så att säga, när inspektören talar om för dig att okej, nu kör du fram och så stannar du på den här platsen och så ska du backa. Och medan ni pratar där, det kanske tar någon minut eller sådär, då kan det ju komma någon annan bakifrån. Det kan komma cyklister, det kan komma gående, det kan komma andra fordon så att säga. Och då måste du så att säga i din backning visa att du faktiskt kan ta hänsyn till dem. Den som backar, det är en grundläggande trafikregler. Att den som backar har alltid väjningsplikt mot all annan trafik. Det är faktiskt en viktig detalj att tänka på. Du som backar kan inte bara tänka att nej, men inspektören har gett mig uppgift att backa dit så nu backar jag oavsett alla andra får flytta på sig. Nej, så fungerar det inte. Utan i backningssituationen så måste du visa att du kan ta hänsyn till andra trafikanter och att du vet när det är lämpligt att backa eller inte backa. Samma sak det här med uppsikten. När du ska backa från punkt A till punkt B så kan du inte bara titta mot punkt B. För inspektören vill ju förstås se att du är observant på vad som händer runt omkring bilen. Kommer någon och cyklar så att säga från det här hållet, då måste du lägga märke till det och kanske vänta med att backa tills cyklisten har passerat. Och sen göra en bedömning, kan jag fortsätta backa nu? Ja, det går bra. Och då fortsätter du backa då tills du har kommit till tänkta punkt B. Jag ska väl säga rent hur inspektören lägger upp dem, om jag bara backar tillbaka lite till den saken igen. Så brukar det i alla fall jag göra som så att jag gav instruktionen vad aspiranten skulle göra och sen bad jag aspiranten att tala om när de var färdiga. Vissa gånger kan det vara så att jag själv tyckte att ja, men nu räcker det, så att då sa jag att då tackar jag så mycket, nu räcker det, nu kan vi fortsätta köra tillbaka igen. Men ofta så vill man ju så att säga att aspiranten ska tala om när de är färdiga, därför att i den här situationen så gäller det ju för inspektören att kunna bedöma om aspiranten är färdig, om aspiranten själv tycker att den är nöjd med sin backning. Vad händer om man kommer fel i den här backsituationen då? Att din backning lyckas så att säga inte på första försöket. Du kanske börjar svänga lite för tidigt och märker att du kommer på trottoarkanten lite grann. Är det kört då? Alltså kommer inspektören bli arg eller ta tag i ratten och be dig att åka hem så att säga? Nej, så är det inte. Utan om det är så att det råkar komma lite fel så att säga under din backning så är det helt okej att ta om. Va? Och är du lite osäker på om det är okej att ta om, du kan alltid fråga inspektören. Säg det att du, jag kom lite snett här nu, jag kör fram och börjar om igen, är det okej? Ja visst, säger inspektören, det är klart du får göra det. Så tro inte att du bara för att du har kommit snett en gång att det är kört. Det är ju samma sak om du börjar backa lite för sent så att säga. Om du själv upptäcker att det här går åt pipan, va? Jag börjar om då och släpp det där och tänk vidare så att säga på ja men nu gör jag det bättre vid andra försöket istället. Betyder det så att säga att du kan hålla på och backa hur många gånger som helst? Ja, det är okej, du kom snett
3, 4, 5 gånger så att säga. Nej, någon gräns finns det förstås alltid. Och framförallt så är det ju tiden som inte räcker till på ett körprov. Ett körprov håller på mellan 25 och 35 minuter ungefär. Och det säger sig självt då att man inte kan ägna 10-15 minuter åt den tiden på att utföra en backuppgift. Så någonstans sätter ju inspektören gränsen. Men det tror jag också att du förstår att det är ganska logiskt att det måste vara på det sättet. Så vad har jag pratat om nu då? Jag har berättat lite grann om hur inspektören lägger upp uppgiften. Att den kan ges stillastående eller det kan ges under färd, under körning om det är så att situationen tillåter det. Jag har berättat så att säga att backning kan ske till höger, det kan ske till vänster. Jag har sagt att backning är ett moment som alltid ingår. Oavsett om du har gjort en godkänd körning och måste göra om den av något skäl så kommer den alltid att ingå i alla fall. Jag har också sagt att det är viktigt att veta att du faktiskt kan fråga och att du kan be att få tala om det går snett och så vidare. Finns det någonting då under backning som aldrig är godkänt? Ja, det gör det. Om du backar totalt okontrollerat, alltså du backar för fort, alltså du går helt okontrollerat, pang upp på trottoaren exempelvis, eller om du backar ner i ett dike och sånt här, ja, då skulle jag säga att det inte hjälper om du frågar om du får ta om din körning. Utan i en sån situation så kommer du, alltså en sån sak det blir inte godkänt. Backning helt utan uppsikt, backning helt utan kontroll, det kommer inte en inspektör att godkänna. Så det finns förstås alltid nyanser i det här. Men det är viktigt att komma ihåg det att vissa saker kan inte godkännas. Så här kan det också vara med backning, att om du har gjort en backning som är lite sådär, lite halvdan, lite okej, men det kunde vara lite bättre. Då är det så här att inspektören kan be dig, du kommer säkert få göra en ny backning lite längre fram under körprovet. Då kanske inspektören bakar in det här i en parkeringsuppgift exempelvis. Du kommer fram till en parkeringsplats och inspektören ber dig att backa in mellan två parkerade fordon eller in till ett annat fordon. Och på så sätt så kan då inspektören göra en bedömning om att var det här backningssituationen runt hörnet, var det en engångsföreteelse eller är det alltid så här? För det händer ju ofta att man på ett körprov blev lite tveksam men tyckte ändå att det var så många andra saker som var bra i den här körningen att man kanske vill ge aspiranten en chans till. Men där hänger ju också väldigt mycket så att säga på hur mycket tid inspektören har. För inspektören, efter ditt körprov så har ju inspektören ett nytt körprov. Det är en ny aspirant som står och väntar vid förarprovskontoret och de kan inte stå och vänta hur länge som helst. För efter det körprovet så är det ytterligare ett körprov. Så det måste du ha i åtanke när du gör ditt körprov, att inspektören har fler som vill köra upp samma dag. Någonting att tänka på när det gäller själva backmomentet, det är ju förstås att när du ska backa så ta det lugnt. Ta ett djupt andetag, pusta ut lite grann, skaka dig av lite på kopplingsfoten eller bromsfoten och sådär. Ta några sekunder liksom och samla dig. För det kan kännas lite pressat just att nu ska jag leverera här på backningen och sådär. Men viktigt att tänka på också, det är att inspektören kräver ingen perfekt backning. Det behöver inte vara ett backningsproffs för att klara momentet. Utan det räcker med att du visar att du har kontroll på bilen och att du kan ta dig från punkt A till punkt B. Det behöver inte gå till på ett särskilt sätt egentligen. Så försök att slappna av lite grann kring backningsmomentet. Se dig för. Se så att det inte är någon bakom bilen, att det inte är någonting bredvid bilen, att det inte finns något annat som då så skulle kunna vara ett hinder för att du ska kunna backa där och då. En annan sak som du också kan göra förstås, det är att ställa in speglar. Ska du backa åt höger så att säga, vilket är ändå det vanligaste, så kan du använda sidospegeln. Så du kan ställa in den så att du kanske ser kanten som du ska backa in till då bättre. Det är väldigt många som gör det på ett körprov.
Men en sak som en hel del faktiskt glömmer också, det är för att de blir väldigt nervösa och då glömmer man att sätta tillbaka spegeln igen. Så att det är någonting som inspektören tycker att ja, men ska du inte ställa tillbaka spegeln också? För då åker du runt liksom och tittar på asfalten i princip resten av ditt körprov. Så glöm inte att sätta tillbaka spegeln om du gör det, om du sätter ner den. Hur är det med bilar som har backkamera och sådär? Är det okej att använda sig av dem? Eller sån här backvarnare och så? Ja, absolut, det är helt okej. Finns det och det är igång så att säga i bilen så är det helt klart ett hjälpmedel som du får använda dig av. Däremot så vill förstås inte inspektören att du bara förlitar dig på backkameran. Det är samma sak när många sitter så här och sen tittar man bakåt så. Och det kan man göra. Det är helt okej, men du måste också kanske slänga en blick åt det andra hållet ibland också. För tittar du bara bakåt så är det en hel värld bredvid dig som går helt förlorad under backningen. Så det var några tips här några extra tips när det gäller backmomentet på körprovet. Så nu har du fått lite att tänka på och du kan ju med fördel öva på det här. Ja, jag får bara säga en sak till när det gäller, och det här kommer att gå igen i all din körning men även i backningen, och det är självständighet. När du är ute och övningskör, om du är ute och övningskör med din trafiklärare på en trafikskola eller om du kör privat eller om du blandar. Så se till att den som är din lärare eller handledare hjälper dig att bli självständig i körningen. Att fatta egna beslut. När det gäller backning, hur ska jag backa, vad är bäst, vad är lämpligast så att säga, hur ska jag ta mig från A till B. Satsa på att bli självständig i allt vad du gör i körningen och även i backningsmomentet. Ja, tack så mycket. Så där, du har fått lite att tänka på och öva på det här nu och sen när du kommer till körprovet och ska göra din backning så kan du tänka på de tips och råd du har fått av mig. Lycka till!